Hallå, hallå! Idag nu så ska vi göra en superduper god så här glassig förrätt, eller typ efterrätt, eller fika, eller frukost. Du kan göra det här när du vill egentligen, men jag gillar att servera det som förrätt. Väldigt fräscht och väldigt uppiggande, och så här somnigt och härligt och festligt och väldigt nice helt enkelt. Och jag tänkte använda mig av nice kombucha. Och nice kombucha, det är en kombucha som Raw Food by Erika har tagit fram, och jag känner henne, hon är en jättehärlig raw food människa och har tagit fram den med kärlek. Det är inga tillsatser i den och det finns i flera olika smaker. Idag kommer jag använda mig av ingefära, och sen så finns det ju massa olika kombucha man kan köpa, så du behöver inte just ha denna om du inte vill, men jag kan verkligen tipsa er om denna. Men det man ska tänka på när man köper kombucha är att det inte ska innehålla massa typ tillsatser. Många har tillsatt kolsyra, och jag menar, det ska man inte behöva tillsätta, för det bildas kolsyra när man gör kombucha. Så att när man har tillsatt kolsyra, då är det lite som att fuska. Men man kan också göra egen kombucha, och det är superkul. Jag gjorde mycket det förut, men sen så, alltså jag känner inte att jag hinner riktigt, för att jag har så himla mycket olika fermenteringar och experiment och massa såna här grejer. Ni som känner mig, ni vet liksom att hemma hos mig har hur mycket olika konstiga burkar som helst som bara står liksom och som jag leker runt lite med. Så att kombucha, jag köper gärna denna när jag väl vill ha den då. Och man kan köpa den bland annat på Systram i Borås, ett litet härligt raw food café som jag jobbar på ibland, lite då och då, några gånger i veckan. Så att yes, jag tycker att vi kör igång, eller vad säger ni? Just det, jag måste bara berätta att kombucha har väldigt mycket B-vitaminer, det stärker immunförsvaret, och 80% av immunförsvaret sitter i magen. Så att ja, att tillföra lite goda bakterier i form av kombucha, det är faktiskt väldigt bra. Så att det bästa är att använda sig av en matredare för det här, tycker jag. Ner med, oh shit vad det låter när jag lägger ner en blåbär i matredaren som är frysta. Men ner med frysta blåbär i alla fall i matredaren. Och sen så smaksätter vi med lite kardemumma. Och så tar vi en liten nypa vanilj här också. Sen slänger vi även i lite dadlar här, ger lite extra krämighet och sötma. Och så kör vi detta tills det blir någon så här sorbetliknande grej. Man kan behöva stanna maskinen några gånger för att liksom vända upp det som ligger på botten bara, så att man, och sen så putta ner lite från kanterna och rätta till det lite, om man säger så. Och sen så köra några gånger till. Nu börjar det hända grejer. Och nu så ska vi skopa upp glassen i glas. Och ja, man får vara lite försiktig när man öppnar den, för att det kommer liksom pysa. Yes, det är lite som när man öppnar typ en läsk liksom. Fast det är ju inte läsk, men det blir lite det här att det pyser till liksom. Så man får vara lite försiktig. Öppna långsamt. Så där, vill man göra enbart den här härliga blåbärssorben så gör man det också. Men jag tycker det är så festligt att hälla på kombucha här. Kolla här. Titta vad härligt. Eftersom det är så väldigt festligt att hälla upp det för att det bubblar till, så rekommenderar jag verkligen att göra det när gästerna ser på. För sen så börjar det liksom sjunka. Men det här är så himla gott, så jag tycker verkligen att ni ska ta och testa. Så att glöm inte att ge videon en tumme upp och prenumerera på min kanal. Så ses vi till nästa gång. Ha det så bra. Hejdå!